Vi har flyttat in i studion som är ganska ny med Pro Rickard Fors som sitter här. Har varit här ett tag. Och så Olle Karl som har varit här för 4 somrar. Leendet känner han igen även om torkepsen är borta nu. Och så Jens Dantorp. Du har tränat här hela förmiddagen. Ska du få slå några raka hjärnsjur? Kanske vi kan slå lite crazy slag sen. Är inte det roligt? Absolut. Ja, vi provar det då. Let me explain, here it goes, A's for ambition, B what I wanna be, C past the situation that's in front of me, doubt is an enemy, Z we say fuck 'em. The irony is they inspire me to love 'em. G is past go and ignite the cash flow, when H is put your heart in whatever's your last hope, I is I inspire with two. Ska vi leka lite nu då, vad säger ni, Rickard och Olle? Ja. Vad sägs om du startar den höger om 126-skylten? Men den ska sluta mellan self-storage-skyltarna där borta. Nu vill vi ha den här. Vi ska hooka dig runt... Samma klubba. Ja, vilken klubba du vill. Lobwedge blir snart. Lobwedge ska vara bra. Höger om 126 ska sluta mellan skyltarna. Ja, där är green. Mitt emellan dem. Ja. Där är den. Snyggt. Jag menar, du är ju uppvuxen på Kvarnby, eller hur? Ja. Du har väl slagit en annan stinger i dina dagar där? Jag har ju det. Kvarnby, jag är uppvuxen i stormen där. Ja, jag menar det. Det är stormar alltid där. Startar här på 2.19 och så svänger jag upp den till Björk. Till höger? Ja. Okej. Okay. Här är mitt svåraste slag. En låg. Bra. Det ska gå. Helt perfekt. Fan vad läckert. Har vi en trackman-bollbana på den som jag... Du ska bara ska träffa 219-skyltarna helt rakt. Det ska vara en sån stinger så att den går liksom genom ettan på skylten. Ska få vara på uppväg. Ja, precis. Det blir svårt att träffa den backen här framme. Ja, men det är så bra slag. Träffar i skylten nu. Ja! Det var träff! Du sa ju att du skulle träffa skylten. Jag är lite besviken att träffa tvåan och inte ettan. Ja. Jag träffar faktiskt kanten på den. Jaha, kant på den. Stolp ut. Det är bra. Det är bra att ta den så clean med 1,8 grader upp på bollen. Liksom, utan pegga. Hur hög var den? 35 meter hög. Det gör du inte från en tight fairway, det kan jag säga. Framförallt så lägger jag bak bollen när jag slår stinnen. Och så försöker jag hålla mig ganska hög. Så jag trycker fram den. Ja. Och när jag slår högt så lägger jag fram den. Så det är lite svårt där. Om man ska köra en riktigt högt så måste det nästan vara lite på uppväg. Ja. Och då gäller det att tajma, ja. Tajma det precis. Det är klart att det är lättare på en matta där man har råd att duppa den lite. Men lite denna grann. Tog jag rätt bra faktiskt. Ja, du tog den superklint. Det går, men det är väldigt små marginaler. Ja, imponerande fötten. Men just stingern är ju bak i stansen och som håller mig hög. Så ja. Precis. Det. Problemet är när du ska slå en högt för många. Ja. Det är ju att de försöker hjälpa den upp med hela kroppen och då kommer ju lägsta punkten mycket mer bakom bollen så de träffar ju aldrig bollen rent. Då kommer den där. Duff. Men det är så trevligt. Mm. Den var inte hög. Den var inte hög, nej. Men kör du ut, den där träffar du många fairways med om du behöver. Ja, den är bra i Skottland när det blåser. Ska vi ta D&D nu då, när du ändå är inne på att slå på 35 meter höga spuns? Det kan inte vara någon på andra sidan nätet. Ja, jag får ta försiktigt då. Jag tar i nätet alltså, annars så... Mot björken tar i nätet. Det är 2.55 carry över om du slår den precis vänster om 2.90. Jag tänkte du skulle slå den från däcket. Ja, då kommer du inte. Nej, då lyfter den inte. Då lyfter den inte.
Jag menar nu när han slår 35 meter höga spoon så kan han ju klara det här också. Ja, bra. Nu rasslar i. Okej. Ja. Då hörde man hit. Använder du det på tävling någonsin eller det skit? Du... Det händer. Det händer. Det är ett kul slag att slå men det blir ju till att bollen sitter rätt bra. Ja. Och bollen kommer inte stanna. Så att det är ju när man försöker rulla upp den. Ja, exakt. Extremt långa par femmor eller? Men man kan ju också välja att slå en lite mer aggressiv spon. Men ibland när det inte riktigt når och den sitter bra så kan ja. Man... Det är inte så ofta. Lägg ner bara. Det är kaxigt. Jaha Olle, vad gör vi nu morgonen och vad gör vi Rika? Åh, oh, det är rätt imponerande. Ja, jag tycker det är rätt imponerande. Jag har svårt att hinna. Ta en järnfemma. Mm. Och så slå en lågdrå, en högdrå. Ja, precis. Det är precis. Det där Tiger sa, det finns 9 slag. Ja, precis. Mm. Ja. Slå de 9 nu. Och du får inte misslyckas med någon. Ja, ni testar man ju direkt efter semestern här. Ja, men det är väl härligt att komma in i det. Upp till bevis. Vill ni ha nu då? Ska vi börja med högdrå nu då? Ja, det var enkelt. Det där är bara vind resten. Ska vi... Ta hög fake direkt, vi byter skruv mellan varje. Ja. Hög fake. Ja, jo men den är hög och den fejdar. Det är bra. Alltså. Ja. 10 meter skruv i den om det är vindstilla. Ja. Är det låg nu då? Ja, ta en låg fel. Vad händer med en hög rak då? Hög rak? Hög rak. Ja, hög rak. Nu får vi se. Det är bara vind det där. Ja, det är inte superbra. Se hur mycket skruv du har i den. 0,1 höger. Ja. Nej, för dåligt. Vi får jobba hårdare på det. Ja. Då kan ni tänka er när han liksom inte har kommit från semestern. Ja. När han 0,1 på ett samma båt då. Okej, okay. Men då är det låg drå nu då. Sen låg fail. Låg drå. När du försöker slå de här skruvarna? Ja, men drån kommer ju ganska naturligt. Så att den tänker inte så mycket. Det är bara mer höjden. Varierar var. Det varierar bortplacerandet, ja. Mm. Och sen fejden är ju mer att hålla bladet lite mer. Ja. Så den inte hinner slå över. Ja. Och ligga på den. Mm. Visualiserar du mycket hur klubban kommer in i bollen innan du slår slaget? Ja, men det blir väl... Kan du säga det? Att... Man har ju tränat för vad ska jag göra när jag ska slå en draw eller en fade. Och veta vad klubban gör, man vet ju det. Och det så försöker du bara få klubban att göra det på effektivast sätt som känns bäst just nu. Ja. Så när man måste slå en fade så måste man hitta på slaget i min värld eftersom inte den kommer naturligt. Ja. Drawn är mer bara gör det. Ja. Vilken imponerande ballstriking du har i alla de här slagen. Nu tar vi ett crazy slag till. Vi ska få upp på Trackman, ta en pitching wedge eller vad du vill som Bubba gjorde där i skogen på Augusta. Så vill vi ha så många meter hook som möjligt. Hela eller vad du nu vill. Ja, den du kan hooka mest med. Försöker. Hur många meter hook kan han slå tror du, Rickard? Kan säkert slå det här. Fan, gud, bollen så får ni in.
Ska ju kunna skruva den 20 meter lätt ju. Vad är det för klubba nu då? Det är en pitchmatch. Man måste utmana ja. Ja, 40 meter. 20-25 meter ska du lätt kunna slå. Hur mycket skruvar det här? Ja, 40 yards tror jag. Ja. Mm. Nu har du en proveta så du kan inte skylla på bollen. Nej. Slå inte in den i skogen nu. Det är rätt bra sillförflyttning på den. Jaha. Många meter? Curve. 42,3. Ja, enkelt. Det är för det blåser från det hållet. Ja. Ja, det är imponerande. Det är bra. Du har övat på det slaget till Masters, Jens. Ja. Eller hur? Så du har du det slaget. Ja, det måste du göra i så fall. Särspelet är ju på 18. Det är ingen skog. På järnfemma här. Inte lägga bort handling. Kan du ta med det då? Ringen är väldigt bra på järnfemma. Men wedgen är fett. Imponerande av ett proff som är på semester. Stort tack Jens för att vi fick utmana dig med lite slag här i nya fina studion. Så ny är den inte tre, men det känns ny. Tyckte ni om det här klippet? Visa det med ett klick på tummen upp. Och kom ihåg att prenumerera på den här kanalen.